Hej till er som tar del av den här sändningen. På pressträffen medverkar äldre- och socialförsäkringsminister Anna Tenje, arbetsmarknadsminister Johan Britz och Hans Eklind, ekonomisk-politisk talesperson för Kristdemokraterna. Under pressträffen visas en presentation. När pressträffen avslutats kommer presentationen att finnas tillgänglig på regeringen.se. God dag. Hej och hjärtligt välkomna till den här pressträffen om hur vi ytterligare kan bekämpa den omfattande bidragsbrottsligheten i Sverige. Med mig idag så har jag arbetsmarknadsminister Johan Britz och jag har även Hans Eklind från Kristdemokraterna med mig. Vi har ett mycket viktigt budskap här idag. För att beivra bidragsbrottsligheten så vill vi införa en generell bidragsspärr som omfattar alla bidrag och förmåner i vårt välfärdssystem för den som begår bidragsbrott. Och vi vill också titta närmare på och utreda då hur grovt kriminella som begår andra typer av brott än just bidragsbrott också ska kunna stängas av från då bidrag och andra förmåner i vårt välfärdssystem. För om du är terrorist, gängkriminell eller för den delen våldtar kvinnor gång efter annan, då anser vi att man har förverkat sin rätt till bidrag och förmåner. Och allt detta ska ju givetvis då utredas och det är alltså en utredning som vi kommer tillsätta idag. Från dag ett så har en av regeringens högst prioriterade frågor varit att just strypa den kriminella ekonomin och att knäcka gängen. För att göra det så är det helt avgörande att vi stoppar bidragsbrotten och de felaktiga utbetalningarna från våra välfärdssystem. Och ni har hört mig säga det här många gånger förut, men det är viktigt att man får förståelse för hur mycket pengar det faktiskt handlar om. Det är alltså mellan 15 till 20 miljarder kronor som uppskattas betalas ut felaktigt från våra välfärdssystem varje år. Och det innefattar då inte de kommunala bidragen och försörjningsstödet. Men från statens sida så är det mellan 15 till 20 miljarder varje år. Ungefär hälften av de här pengarna är oavsiktliga fel. Men den andra hälften då misstänks ju då vara rena rama bidragsbrott. Att man då helt enkelt manipulerar, tillskansar sig pengar, skattebetalarnas gemensamma pengar som man helt enkelt inte har rätt till. Men vi misstänker också befara att det finns ett mycket stort mörkertal när det gäller de här pengarna. Våra gemensamma skattemedel ska alltså inte finansiera grov kriminell verksamhet och hamna i de kriminellas fickor. Det är därför vi är så angelägna om att hitta fler verktyg för att just beivra bidragsbrotten. Som ni ser på den här bilden som kommer upp nu så har ju regeringen då redan under den här mandatperioden genomfört historiskt många och stora reformer just för att strypa den kriminella ekonomin och knäcka gängen och tillsammans då helt enkelt bekämpa bidragsbrottsligheten. Och detta är då mycket efterfrågade och viktiga verktyg som våra myndigheter har efterfrågat under en lång tid, många år, men som först nu under den här mandatperioden med den här regeringen har blivit verklighet. Jag skulle då särskilt vilja lyfta det pågående lagstiftningsarbetet om då bidragsspärr och sanktionsavgift. Det handlar helt enkelt om att den som gång efter annan medvetet uppger felaktiga uppgifter för att få pengar som man helt enkelt då inte har rätt till ska då drabbas av en ytterligare sanktionsavgift. Det är inte bara ett återkrav som sker utan det är dessutom ovanpå det en sanktionsavgift då som kommer till. Men dessutom utöver det så kan också en bidragsspärr slå till om du då systematiskt gång efter annan utnyttjar våra välfärdssystem. Och det handlar helt enkelt om att man blir diskvalificerad från då bidragen i socialförsäkringssystemet. Och där har vi då lämnat förslag och de är överlämnade till riksdagen sedan några veckor tillbaka i tiden. Och vi föreslår ju då att detta träder i kraft den 1 juli i år. Vi är alltså på rätt väg men vi är inte framme ännu. Och den sanktionsavgift och den bidragsspärr som vi redan har föreslagit, det handlar ju om bidrag då förmåner som Försäkringskassan och Pensionsmyndigheten betalar ut. Men för att knäcka den kriminella ekonomin och bryta bidragsbrottsligheten vill vi då därför ta nästa steg.
Och det handlar ju helt enkelt om att införa en mer generell bidragsspärr som omfattar fler bidrag och fler förmåner och inte enbart då de som tidigare har omfattats av socialförsäkringen. Och det handlar om arbetsmarknadsområdet, det är CSN, det är Migrationsverkets förmåner men också då kommunala bidrag. Men utöver det, den generella bidragsspärren, så vill vi också då mer specifikt också titta på om vi kan sätta dit kriminella som begår andra brott än just då bidragsbrotten. För man kan ju verkligen starkt ifrågasätta om gängkriminella, våldtäktsmän och terrorister överhuvudtaget ska vara berättigade till bidrag och förmåner i vårt välfärdssystem. Vi vill helt enkelt då utreda om den som begår grova brott, till exempel är terroristdåd och planerar det, eller gängkriminell, eller för den delen som jag sa tidigare, våldtar kvinnor. Ska man helt enkelt kunna då stoppa dem helt och hållet från att få bidrag och förmåner. I Sverige så har vi fram till nyligen haft ett välfärdssystem som då är tillitsbaserat. Det bygger alltså på att den som söker bidrag uppger riktiga och ärliga uppgifter, men sen så då litar man helt enkelt på det. Samtidigt så vet vi ju att så är alltså inte fallet. Många nyttjar vårt gemensamma välfärdssystem för att tillskansa sig pengar man helt enkelt inte har rätt till. Och vi står nu inför ett nödvändigt paradigmskifte som vi ser. Där vi vill helt enkelt gå över från det tillitsbaserade systemet till ett mer kontrollbaserat. Där enskilda individer fortfarande självklart då fyller i sina uppgifter och ansöker om de olika förmånen och bidragen. Men där myndigheter då får större möjlighet att ta del av varandras uppgifter myndigheter emellan. Men att man då delar till exempel med skattemyndighet, försäkringskassa och arbetsförmedlingen. Men att det helt enkelt blir mer kontroll. Och att vi helt enkelt använder oss av den registerdata som finns för att just kontrollera bidragsbrotten och för att beivra så att de inte sker. För som vi ser det så är tillit mycket, mycket bra, men kontroll är betydligt bättre. Och med detta så lämnar jag med varm hand över till arbetsmarknads Johan Britt som ska gå in närmare på vad utredningen ska titta på. Tack så mycket Anna. Jag ska bara då djupa lite grann i de delar som handlar om att identifiera och spärra personer som begår bidragsbrottslighet. Det här är ju precis som Anna Tenje säger en av regeringens högst prioriterade frågor. Att strypa den kriminella ekonomin och på den vägen också bidra till att knäcka gängen. Kriminella utnyttjar bidragssystemen även inom arbetsmarknadsområdet för att ha en legitim vit inkomst och därmed kunna dölja sina kriminella intäkter. 4 av 10 gängkriminella har någon gång fått ett arbetsmarknadspolitiskt stöd. Varje år får ungefär 5 000 personer som bedöms som gängkriminella bidrag för deltagande i ett arbetsmarknadspolitiskt program hos Arbetsförmedlingen. Därför är det viktigt att vi nu går vidare och ser över införandet av en generell bidragsspärr. Och skillnaden, den bidragsspärr som nu finns och som håller på att införas på socialförsäkringsområdet, den innebär ju att den som gång efter annan medvetet eller av grov vårdslöshet fuskar för att få pengar de inte har rätt till, de personerna diskvalificeras från bidrag i framtiden. En generell bidragsspärr syftar till att på samma sätt förhindra att man begår nya brott mot andra delar av välfärdssystemet. Som Anna nämnde så handlar det bland annat om arbetsmarknadsområdet. Det handlar om CSN, det handlar om Migrationsverkets förmåner och även kommunala bidrag. En generell bidragsspärr är ett verktyg för att stoppa de som begår brott mot välfärdssystemet. Men det handlar också om att vi måste identifiera de som begår bidragsbrott genom fler verktyg. Det handlar om tillgång till uppgifter om den enskilde mellan myndigheter. Det är en nyckel för att förhindra bidragsbrottslighet och upptäcka detta. För bara drygt 5 månader sedan så blev det lättare för myndigheter att dela uppgifter mellan varandra. Men det finns ett fortsatt behov för till exempel Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen som är särskilt utsatta för den här typen av brottslighet
att ta del av uppgifter från belastningsregistret. Dessutom ska utredningen titta närmare på samarbetet och samverkan mellan myndigheter centralt. Vi behöver mer av det för att möjliggöra att upptäcka men också stoppa den här typen av bidragsbrott. Därför ska utredningen titta på hur välfärdsmyndigheter och a-kassors kompetens, resurser och sakkunskap bättre kan tillvaratas i polismyndighetens och åklagarnas arbete med att utreda bidragsbrott. Det handlar till exempel om att enskilda personer från en myndighet deltar hos polisen i polisens utredningar. Som Anna också var inne på så innebär det här att vi går från ett tillitsbaserat system till ett mer kontrollbaserat system. Och vi behöver minska behovet och beroendet av uppgifter från den som ansöker om ersättning. Och därför vill vi utreda då hur vi kan gå från självrapportering till att i större utsträckning använda redan befintliga och verifierade uppgifter från olika register. Det kan handla om uppgifter som inkomst, folkbokföring, och det är ett verktyg då också för att förebygga den här typen av brottslighet. Som ni kanske minns så har vi ju lagt om a-kassan och gjort den inkomstbaserad. Det innebär att a-kassorna nu hämtar inkomstuppgifter direkt ifrån Skatteverket, vilket både minskar administrationen för den enskilde, det minskar administrationen för företagen och det säkerställer att man baserar ersättningarna på rätt uppgifter. Och med detta så vill jag lämna över till Hans Eklind. Tack Johan. Ett exempel är ju, och det är ju alltid utgångspunkten, det vet ni, att det är föräldrarnas ansvar att ta hand om sitt barn eller sina barn och deras försörjning. Så är det är utgångspunkten. Men då vet vi också att ibland så är det som så att den ena föräldern eller föräldrarna går isär, så den ena föräldern bor inte längre hemmavarande med barnen. Men ansvaret för sina barn upphör ju inte bara för att man byter adress, utan då ska man betala underhållsbidrag exempelvis. Och när det inte fungerar, då utgår ju något som heter underhållsstöd. Och det är naturligtvis inget fel i det. Men det som den här utredaren nu ska kika på, det är huruvida den här skulden som den här personen som faktiskt inte fullföljer sitt ansvar gentemot sitt eller sina barn, ska den skulden bara skrivas av? Det är en fråga som utredaren kikar på. Det andra är det här med skenseparationer, vilket vi vet är ett reellt problem. Det ska också vara föremål för den här fortsatta utredningen. Och då är det också som så, förutom förvärvsförmåga och underhåll, så ska vi också den här utredningen kika på nya regler. Alltså vi måste ha ett regelverk. Johan och Anna har redan pratat om att det är CSN, Migrationsverket och kommuner, deras bidrag som ska nu sättas under lupp. Men för att det ska bli av så måste man också ta fram ny lagstiftning, regelverk, för att man ska kunna få det här att fungera, exempelvis med återkrav. En annan sak som också utredningen har pekat på, som vi nu hanterar i riksdagen. Det finns också en påpekande i den utredningen att det ska finnas möjlighet att överklaga beslut om återkrav i 2 domstolsinstanser, och det ska också då den här utredningen kika på. Så det är en rad regelverk kring för att det här återkrav ska funka, men det är också möjlighet utifrån ett rättssäkerhetssynpunkt att den här utredaren kika på hur man ska kunna överklaga de beslut som fattas. Och den som då blir utredare som ska ro det här i hamn, han heter Göran Lundahl. Jag tror säkert att flera av er redan vet vem han är. Han är en erfaren jurist, lagman, han är domstolschef i Stockholms tingsrätt. Göran har ju utöver den bakgrunden också haft redan flertal uppdrag, både som expert men också utredare i statliga utredningar. Inte minst värdefullt är ju att han satt med i den som, jag läser innantill så att jag får det helt rätt, kommittén om kvalificering till socialförsäkring och ekonomiskt bistånd. Alltså den bidragsreform som nu rullas ut. Där har alltså Göran suttit med. Vi delar då upp det här i 2 stationer. Första som ni ser 30 juni 2027 och slutrapport 30 april 2028. Och med det så lämnar jag tillbaka ordet till äldre- och socialförsäkringsminister Anna Tenje. Stort tack för detta Hans. Det här är som ni har hört en mycket omfattande och långtgående utredning som syftar då till att grovt kriminella ska kunna bli avstängda.
från bidrag och förmåner. Att vi vill införa en generell bidragsspärr för fler bidrag och fler förmåner. Att vi helt enkelt går från en tillitsbaserat till ett kontrollbaserat system. Och att Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen ska få utökad tillgång till belastningsregister för att stoppa bidragsbrottsligheten. Det här blir då en tydlig signal från regeringen. Det ska vara lätt att göra rätt, och du som har behov av och rätt till stöd och förmåner ska få det. Medan det ska vara snudd på omöjligt och stå dig oerhört dyrt om du begår bidragsbrott. Tack så mycket. Och med det öppnar vi upp för frågor. Vi kan börja här. Ni sa att, ni sa att även att grovt kriminella, har ni några förslag på liksom vad för grov kriminalitet gäller det även grovt kriminella som inte har begått bidragsbrott som ska kunna stoppas från bidrag överhuvudtaget, och ungefär hur lång tid efter avtjänat straff ska det här sitta kvar, den här spärren? Ja, men precis. Det kommer då, det handlar om grovt kriminella som begår andra brott än just bidragsbrott. Begår de bidragsbrott så omfattas de ju av då den generella bidragsspärren precis som alla andra. Men är du exempelvis gängkriminell eller gång efter annan våldtar kvinnor, då är det då utredarens uppgift nu att titta på hur man skulle kunna gå tillväga för att helt enkelt diskvalificera grova brottslingar från vårt välfärdssystem och våra förmåner på bestämd eller obestämd framtid. Vilka typer av brott och på vilket sätt det ska ske, det är ju precis det som blir Göran Lundahls uppdrag nu att titta närmare på. För det är ju såklart långt ifrån självklart, och det är komplicerat och det är svårt, och det är ganska tuffa avvägningar som man behöver göra och ha med sig in, och det är ju därför som vi behöver ha en utredning på det här området. Finns risken att en livsstilskriminell som sen stängs av från alla bidrag blir livstidskriminell istället? Nej, men det är väl precis den typen av tuffa frågor och komplexa situationer som utredaren behöver ha i åtanke och även då ta med sig in i utredningens arbete. Vi vill ju inte låsa fast kriminella i kriminalitet. Utan här behöver vi ha exempelvis när det gäller avhopparverksamhet eller liknande många vägar från kriminalitet till att vara skötsamma. Precis samma sak som vi bygger från bidrag till arbete, det vill säga vi måste ha fler vägar till skötsamhet och att man ska göra rätt för sig så att man inte låses in. Och det är precis det som blir utredningens uppdrag nu att titta närmare på. Jag tar en till när micken ändå är kvar här. Finns risken att de här grovt kriminella familj, jag tänker på deras barn kanske framförallt, drabbas av det här också? Det här kan ju vara bidrag som kanske en familj hjälper till att försörja en familj och små barn. Ja, till att bara säga det uppenbara, barn i familjer med grovt kriminella löper ju mycket stor risk och befinner sig i en situation som är allt annat än önskvärd många gånger. Och där vi tar väldigt många åtgärder på bred front från hela regeringens sida. Men med det sagt så är ju alltid barnperspektivet med när vi gör den här typen av avvägningar och när vi då går fram också med förslag. Så barnperspektivet är ju alltid med, och det blir också Görans uppdrag då att ha med sig de frågorna in i det hela. Varsågod. Men jag tänker också att det är viktigt att komma ihåg, underhållsstödet är inte föremål för att vi säger att nej, men det måste vi se om, utan grundläggande ekonomisk trygghet ska alla barn ha rätt till. Men huruvida det här underhållsstödet ska betalas ut via oss skattebetalare, det har vi inga problem med. Men den då som inte fullföljer sin uppgift som förälder, att man väljer att inte betala det här underhåll som man som förälder är skyldig, då blir ju utredarens fundering snarare så här, ska den skulden skrivas av då? Eller ska den här skulden ligga kvar på den partner som faktiskt inte fullföljer sitt ansvar som förälder? Och då kan vi ta fler frågor. Vi kan ta längst bort där. Ja, jag undrar om det gäller retroaktivt, om det är att en person som har begått brott för länge sedan, för 15 år sedan, att de då spärras, eller om det är liksom från ett visst datum som man begår ett grövre brott och sen spärras. Alltså, när vi stiftar en ny lag i Sverige så är den ju sällan eller aldrig retroaktiv, utan det är ju här och nu och framåt. Men detta är en fråga som givetvis
Göran får ta med sig in också. Är man registrerad alltså, eller är man gängkriminell och har varit under en längre tid och fortfarande är gängkriminell, så är det ju det man i sådana fall då tittar på snarare än vilka brott man har begått sedan tidigare. Vi kan ta en fråga längst bak. Laura PTC. Jag har förstått det rätt då att om du har typ våldtagit någon så kan du bli av med bostadsbidraget för typ några år framöver eller till och med resten av ditt liv. Är det liksom en korrekt? Nej, men det är för att göra det väldigt enkelt. Om du begår grova brott, och däribland är ju då våldtäkt ett grovt brott, då är det utredarens uppdrag nu att titta på att om det är rimligt och rätt och riktigt att det faktiskt då sker, att du blir av med ditt bostadsbidrag när du har begått våldtäkt. På bestämd eller obestämd framtid. Och det är också det utredaren får titta på. Tack. Så där, då kan vi gå över på enskilda frågor.